Så. Ja, hej. Hej. Jag heter Henrik Widén och kommer från tankesmedjan Sustainability Circle. Vårt uppdrag är att genom kompetens och inspiration motivera till handling. Det betyder att jag till vardags befinner mig i det ekosystem av svenska verksamheter som har fokus på hållbar utveckling. Hållbar utveckling i alla dess tre bemärkelser: ekonomi, ekologi och människor. I Sustainability Circle så tänker vi att teknikutveckling är en förutsättning för framgång. Vi är nyfikna på ny teknik och vill genom att vara proaktiva bidra till hållbar utveckling. Det kallar vi för ingenjörskonst. Jag ska i den här presentationen dela med mig av vad jag ser, en del av vad det finns för utmaningar, några konkreta exempel, vad olika företag har gjort. Jag ska avsluta med två konkreta tips av vad du behöver göra för att lyckas med din digitalisering. Vi befinner oss i en tid av stor förändring. Tekniken har under några år och också samhället har nu under några år utvecklats så att vi befinner oss i en punkt tack vare mer datakraft, mer data. Vi befinner oss i en punkt där det finns möjlighet att välja olika vägar härifrån. Ibland brukar vi säga, lite enkelt så är det egentligen tillgång och efterfrågan. Tekniken och samhällsutvecklingen har gjort att vi har helt plötsligt mycket mer tillgång, datakraft, data. Och vi har också en ny efterfrågan. Globalisering, mer utvecklad teknik gör att vi har mer och mer komplicerade system, mer och mer komplexa system. Det finns många vägar härifrån. En del pratar om digitaliseringen eller den fjärde revolutionen som en våg. Nej, det är nog flera vågor. Det kanske blev lite svorskt där, eller hur var det? Ja. Det finns flera vågor och det kan ju vara både lite hoppfullt och kanske lite stressande. Många är stressade, vill vara med nu när det går fort. Alla satsar. Ska man vinna konkurrensen måste man agera snabbt. Men lite hoppfullt, är man inte med på den vågen som kommer nu så kan man kanske hoppa på nästa våg. Vi säger att den nya tekniken både möjliggör och kräver en nollvision avseende haverier. Vi säger haverier, inte fel. Vi behöver ha fel för att vi lär oss av felen. Jag har tänkt på det ibland under dagen när folk har presenterat och sagt att ja, saker och ting är så bra så att det är svårt att hitta avvikelser. Jag tror att det alltid finns avvikelser. Helst inte haverier, det är väl jättebra. Och kanske inte heller fel. Men efterhand som tekniken blir utvecklad och man får en mer finupplöst bild över hur målet ser ut så har man avvikelser mot målbilden. Som någon pratade om att köra på ett kostnadsoptimalt sätt i relation till vad marknaden säger på priset den senaste kvarten eller något. Så en nollvision avseende haverier, fokus på att lära sig av fel eller avvikelser. Vi kommer från ett traditionellt underhåll. Ni känner igen den här bilden, funktion på en axeln och tid på den andra. Vi har gått via ett smart maintenance eller ett förebyggande underhåll. Men vi måste också gå in i något som vi kallar upcycling, som är en attityd av att hela tiden också göra saker och ting bättre. Inte återställa till befintlig status bara, utan hela tiden också göra bättre. Det här är en schematisk bild över det nya tekniska systemet. Vi kallar det ibland det digitala systemet till skillnad från det analoga systemet. Det analoga systemet finns ju kvar, pumpar, motorer och allting. Men i det nya digitala systemet så är det för oss viktigt att tekniken är modulariserad. Det är en stor hållbarhetsaspekt i att du kan återanvända de delar som duger och bara byta ut de delar som behöver upcyclas. Sensorer, givare och big data har vi pratat om.
5G eller någon annan kommunikationsteknik kommer att vara det som gör att modulerna via sensorerna kan kommunicera. Beslutsstödsystem, och där står det algoritmer. Algoritmerna behövs för att hjälpa oss att förstå all den här datan. Mobil visualisering, vi har VR, AR, smartphones, olika tekniker. PIM, det är Product Information Management. Det är den här, all den data, all den referens som du behöver. Det som finns historiskt i företaget, från konstruktionsavdelning till produktionsavdelning. All den data som finns. Digital tvilling. Den digitala tvillingen som har sagt ska, om det är en riktig digital tvilling, vara uppkopplad kontinuerligt mot verkligheten. Du tar in det som händer. Du har en gamla data. Du har kört test i din digitala tvilling. Så du får klart för dig, hur ska jag upcycla? Hur ska jag göra tekniken bättre? Kanske genom additiv tillverkning gör du en ny reservdel som i en autonom process med en robot byts ut en av modulerna i det här systemet. Runt alltihop så finns det en mur av cybersecurity eller cybersäkerhet. Vi tror att det är egentligen det enda hotet just nu mot utvecklingen, och det är att vi inte tillsammans lär oss riktigt förstå hur vi ska hantera säkerhet och integritet. Det är många som är tveksamma och avvaktar för att man inte känner sig trygg med vad som ska hända. Och så ska alltihop elektrifieras med förnyelsebar energi förstås. De här reglagen, eller vad jag ska kalla det, får symbolisera några axlar eller några områden där vi ser att företagen är just nu. Jag tror inte att det finns ett exakt rätt eller fel läge för de här reglagen, men det symboliserar i alla fall i någon mån hur vi tycker att det ser ut. De som har kommit längst, det är de som tidigt har hittat eldsjälar. Och de som snabbt har gjort experiment, avgränsade experiment, och replikerat experimenten. Allra bäst är det om eldsjälen sitter i ledningen förstås. För då kan eldsjälen också undanröja en massa hinder. Men det är viktigt till att börja med eldsjälar. Så var rädd om era eldsjälar. Så småningom så måste ju alla börja med detta. Digitaliseringen, Industri 4.0, upcycling är någonting som kräver allas engagemang. Och det kommer också vara en långsiktig resa. Och då måste man ha en strategi. Det här är ett exempel på en, ja, de kallar det egentligen en roadmap. Det är från OKG Uniper, systerföretag. Vad jag gillar med den här är att det framgår tydligt att de har, okej, vad ska vi göra detta för? Ja, vi vill ha ökad säkerhet, vi vill ha ökad kostnadseffektivitet och vi vill ha ökad tillgänglighet, attraktivare arbetsgivare. Vad är det som är viktigt för oss? Ja, det är de här sakerna. Hur ska vi göra det? Ovanför linjen har man lite grann det som människorna interagerar med. OKG-appen, insamling av data, kommunikation. Under strecket så har man machine learning, 360-filmning. Det är experiment, avgränsade aktiviteter. Tittar man framåt är det också tomt. Hela resan är inte utkristalliserad. Det tror jag också är rätt, för utvecklingen går så fort så man kan inte veta exakt vad som är rätt sak att göra 2021. En annan sån här diskussionspunkt som är ganska tydlig, det är att vissa säger vi ska samla all data. Och andra säger vi måste veta vad vi ska ha det till. Om jag inte vet vad jag ska ha det till, varför ska jag då spara på den här datan?
Och det finns inget rätt eller fel här. De som säger samla all data, de säger också att det kostar inget att lagra data. De säger att jag vet inte vad tekniken imorgon möjliggör. Jag vet att jag så småningom kanske behöver ha en inlärningsperiod av en ny algoritm. Har jag då inte sparat den datan så kommer den inlärningsperioden och bli längre. Men de som säger att nej, det är inte sant. Det kostar att lagra data. Och det finns till exempel en diskussion att om man kör sån här GoPro-filmning när man är ute och cyklar eller åker skidor eller vad det är, och bara automatiskt laddar upp det i molnet och sen aldrig tittar på det. Det är väl ett enormt resursslöseri. Ett foto tar inte alls mycket plats. Ett data tar inte någon plats alls. Ett foto tar lite mer, men en film tar faktiskt ganska mycket plats. Så i någon mån så kommer en diskussion där det, nej, vi måste kanske ändå veta vad är det vi ska ha det till. En annan sån där diskussionslinje är var ska vi börja? Ska vi börja med en konkret applikation? OKG gör machine learning på en pump. Det är en konkret applikation. Fördelen med det är att det är lite lättare det här med hur ser fysiken ut? Hur ser domänkunskapen ut? Det går att hantera. Vi behöver en projektgrupp med kanske några få människor. Nackdelen är att ibland finns kanske inte all data. Förhållandevis ofta så kräver en sån förhållningssätt också att man instrumenterar. Man inser att det fattas någon input. Så finns det de som säger att det är mycket lättare att börja på systemnivå. Titta på hela systemet. Fortum till exempel har ju gått på hela anläggningen. Och ofta finns det då data. Ofta finns det färdiga arbetssätt. Ofta är det också så att på systemnivån så är det där som de stora ekonomiska vinsterna kan ske. Jag tänker att det är lätt och höja kompetensen om man jobbar på applikationsnivå. Om man vill lära sig vad den nya tekniken kan ge så är det lättare att göra det på applikationsnivå. Men om man fort ska tjäna mycket pengar så är det på systemnivå. Ett annat företag inom vården som är hos oss, de har till exempel en diskussion där visst är det ibland fel på en traumabädd. Så den är inte tillgänglig exakt när den behövs på det sättet. Men det leder aldrig till några störningar. Men det skulle vara intressant att förstå hur vi kan undvika de här felen på traumabädden. Samtidigt så säger de att de stora förlusterna vi har, det är ju när vi har 10 personer, en patient och inte all utrustning på rätt ställe. Alltså en systemfråga istället. Så låt oss titta på hur vi kan tjäna genom att analysera data på systemnivå. Jag ska visa en kort film, ett exempel på ett applikationscase. Vi på Öresundsbron är cirka 200 anställda. Vår huvudsakliga verksamhet är vägtrafik och järnvägstrafik. Det var väl så att vi hade problem med spårväxel 12. Och vi kunde som inte riktigt visste hur vi skulle lossa det. Här har vi växel 12. Jag ser att en anpassar flyttas. Blir det fel på den så har vi stora störningar på trafiken. I hela södra Sverige och i Danmark. Tillsammans med Sigma så satte vi igång och mäta olika saker i spårväxeln. Lufttemperatur, luftfuktighet, ljusintensitet. Och allt det här samlar vi oss sen ihop och skickar upp i molnet för att sedan kunna analysera. Det kan göra att vi minimerar antalet fel, men det gör också att vi kan hålla underhållskostnaden nere för att vi gör inte underhåll i onödan. I fjol så hade vi ungefär 175 påverkade tåg. 2018 i januari månad har vi haft 2 påverkade tåg. På växel 12 är en faktiskt stort system, men vi har en jättetillsäker anläggning just nu. I det här caset så använder sig Sigma av en Microsoft-plattform och deras molnlösningar kör. Och detta är ett litet case, men beroende
som händer nu det är att vi utifrån detta caset ska skala upp. Så kan vi sätta in underhållsåtgärden precis när den behövs istället för att gå ut med armenackar som hjälp och göra underhåll när det egentligen inte behövs. Och sen tar vi det därifrån. Men det ser inte spännande ut. Alltså typiskt ett specifikt problem. Den här spårväxel 12 ligger i en doserad kurva. Så den lutar, det är en del av problematiken. Och man har haft problem länge, kommer det nya möjligheter, en ny teknik. Men man inser fort att oj, ska vi kunna göra något med det här så behöver vi mer mätdata. Man måste instrumentera. Ett ganska litet case, så det kostade inte så mycket. Men det har tagit lite tid. Då ska man installera de här grejerna, man ska börja samla data och få framgång. Nu håller man på och försöker integrera den här lösningen med tågen. Tågen samlar data hela tiden. Då möter man de här infrastruktursproblemen som har pratats om också. Det står affärsnytta igen här och det är väl viktigt, för i sista änden så ska det vara affärsnytta, så det är bra att det står affärsnytta många gånger. Många är fast i att förbereda infrastrukturen. Hur ska vi dela data? Vad gäller i vårt företag om vilken sorts data? Jag tänker att IT-avdelningen är egentligen inte så olik underhållsavdelningen. På många företag så tror jag att det är så att enda gången koncernchefen hör av sig till IT-chefen, ja, det är, dels är det i budgetprocessen när han vill ha sänkt kostnad. Och sen är det om det blir något säkerhetsintrång eller ett haveri. Känner vi någon avdelning som man bara pratar med när det ska sänkas kostnader eller har varit ett haveri? Ja, underhållsavdelningen. Så egentligen så tror jag att vi kan relatera oss till IT-avdelningen. Men vi måste bli bättre på att formulera och förstå deras vardag. Hur ska vi få till det här? Nu kommer en leverantör som vill skicka upp data i molnet och det är vi jätteintresserade av, för vi har problem med den här applikationen. Men ja, det går inte. Egentligen så tror jag att problemet är att IT-avdelningen har också många, det är inte det att det kostar mycket, men det är en prioritering om deras tid. Det har jag hört många gånger. Alltså det måste upp ett affärscase som argumenterar för att nu ska de jobba med den här frågan. Och det är klart att i deras värld så kan det finnas uppgradera till Office 365 i hela koncernen eller ja, någon serverhall som är utdaterad eller i värsta fall byta ERP-system. Och så vill vi få igenom någon sorts brandväggslösning med en extern leverantör. Visserligen kanske gratis egentligen, men det kommer att ta ett antal timmar. Och det, den diskussionen måste vi lära oss att vinna. En annan sån här diskussion som många har, det är att vad behöver vi för kompetens? I praktiken finns idag ingen annan lösning än att köpa in. Och köpa in behöver inte betyda bokstavligt köpa in. Det kan ju betyda samarbeta med högskolor, universitet. Det kan betyda arrangera exjobb. Det kan betyda jobba med leverantörer. Men som har sagts förut så är det nog brist på den här data scientist-kompetensen. Om det finns data scientists så kommer de ju också välja i någon sorts prioriteringsordning var de börjar jobba, vilka projekt de ska jobba med och så. Så i det korta perspektivet måste vi alla lära oss att samarbeta och köpa in kompetens. Sen är det inte prat om annat än att det finns ett jättestort utbildningsbehov. Alla vi som är utbildade på analog teknik och kan de grunderna måste lära oss den digitala tekniken. Vi måste få in ny typ av personal, ny typ av kompetens. Men det allra viktigaste tror jag är att den befintliga, vi som är
digitala invandrare, att vi får lära oss mer om den digitala tekniken. Någonstans är ju drömmen här att allting det som är smutsigt, tråkigt och farligt ska ske automatiskt, autonomt. Eller att alla de beslutssituationer som inträffar där det finns svåra målkonflikter. Vi ska prioritera mellan olika kunder, vi ska göra det snabbt, vi ska göra det med olika pris och vi ska göra det i relation till en lokal och en global miljöpåverkan. Att alla de besluten ska kunna fattas fort och på rätt sätt. Att vi ska hamna i någon sorts autonomt driftsläge. Där är det i praktiken ingen som är idag. Jag kan inte säga att jag har sett med egna ögon ett riktigt autonomt driftscase. Utan det är, som Linda sa, visst, systemet jobbar, men skickar en signal ut till en människa som gör en värdering, fattar ett beslut och säkrar att det är det som vi vill. Men ska vi bli av med allt som är smutsigt, tråkigt och farligt, så måste vi hamna i det där autonoma läget. Jag har också sagt förut, det handlar aldrig bara om tekniken. Många säger att det är inte tekniken som är svårigheten, utan svårigheten är att få med sig människorna, få med sig organisationen. Resultatet är alltid produkten av kompetens, ledarskap och teknik. Men det finns en tendens kanske, och särskilt så här tidigt i en förändringscykel eller mitt i förändringen, att fokusera på tekniken. Kanske är det någon sorts ingenjörssjuka. Det här är ett exempel. Den här bilden visar en arbetsprocess kring hur man implementerar ett neuralt nätverk. Alltså, och vi har pratat om neurala modeller, vi har pratat om att den behöver tränas och så. Och den röda linjen symboliserar vad är det som är fräckt och vad är det pratas om på forskningskonferenser och vad är det som ger erkänsla? Jo, det handlar om modellen att träna ut. Men i praktiken så är det den gröna linjen som visar hur arbetsinsatsen ser ut. Vad är det som kräver mantimmar och vad är det som egentligen kostar pengar? Jo, det är att förbereda data, få ordning på infrastrukturen, klassificera data, bringa ordning i förrådet. Och sen är det själva användandet. Att den som nu får en signal om att gå ut och göra någonting gör det kanske. Så, avslutande tipset. Vad är det som ni behöver tänka på? Jo, jag tror att det är två saker, enkelt formulerat. Det är en förändringsberedd organisation och det är robust data. Och då förändringsberedd organisation, det är ju inget nytt. Det har vi behövt i alla tider om vi har implementerat TPM eller Lean eller omorganiserat eller vad vi har gjort. Det innehåller väl inga andra nya verktyg än ledarskap, mål, visioner. Den jättefina filmen som vi såg till exempel, hur ser den digitala framtiden ut? Men det är ändå alltid ett stort arbete som måste göras. Förändringsberedd organisation. Jag hör om många, de leverantörer som har nämnts och som någon framhäver funkar för ett företag. Egentligen är det så att lika ofta så hör jag om ett annat företag som inte har lyckats med den leverantören. Och då tror jag till exempel så beror det på att leverantörens erbjudande kanske inte passade. Man visste inte, man har inte ännu förmågan att utvärdera och leverantören vill gärna sälja. Men det kan också vara det att man inte hade en förändringsberedd organisation. Så när man väl kom med erbjudandet så var inte företaget redo. Robust data.
Det är det som är det stora här, och det är ett väldigt stort ord, och jag ska inte försöka göra någon vetenskaplig definition. Men med robust data, då menar jag allt det här som krävs för att siffrorna som vi tittar på ska vara giltiga. Jag tror att det kommer att uppkomma en renässans vad det gäller mätteknik, mätnoggrannhet. Vad är det för siffra som den här algoritmen har tagit, sprungit iväg och gjort en analys på? Jag såg ett case med en nivåmätare. Bara man utan att ha tänkt på det. Där temperaturvariationen gjorde att nivåmätarens signal var 70% fel. Och där var jättelätt att bara sätta ett litet plaströr runt den zonen där den mätte, ta bort det felet. Men innan man kom på det så hade man gjort en massa analyser på den datan. I robust data ligger också allt det här med infrastrukturen, alltså att vi ska kunna smidigt kommunicera med varandra. Här är det kanske många som idag försöker få till det för första gången. Men det kommer så småningom också finnas billiga sätt och snabba sätt och bra sätt att göra detta på. Kanske är det så att många företag idag så har man är organiserad i sin underhållsavdelning eller sin produktionsavdelning. I vissa fall så kan man ha någon sorts lager där man är processledare, digital förändringsledare eller vad det nu är. Kanske är det så att rätt snart så måste företagen, och det finns företag som har dataägarskap också. Men man är inte på allvar organiserad utifrån data. Ditt viktigaste jobb kanske är produktionsdata. Hur kommer den till? Vad används den till? Och det kanske är produktionsdata ifrån den här enheten, den här produktionsenheten. Det är inte det huset och människorna i det huset. Alltså någonstans i en sån tid, då tror jag att vi kommer att ha robust data. Det finns ett kinesiskt ordspråk som är att om du funderar för länge på vad ditt nästa steg ska bli, så blir du lätt stående på ett ben. Och jag tror att det är kanske syntesen av det som jag försöker säga här. Det är inte så lätt att veta vad ditt nästa steg ska bli, men jag tror att det allra viktigaste är att du tar ett nästa steg. Lycka till! Tack så mycket. Jag funderar på, Henrik, du möter ju väldigt många olika branscher. Och utifrån det du har hört idag om var vattenkraftsbranschen befinner sig, finns det någon annan bransch eller industri som du tänker att vi skulle kunna lära oss väldigt mycket av? Alltså det finns, jag tror att ni kan, jag har inte hört liksom något område som jag inte alls känner igen. Det är ju som ni säger, det finns liksom, era applikationer finns i alla branscher. Så egentligen tror jag att ni kan lära er av alla branscher. Sen är det klart att sen kan det finns komponenter som det här med väldigt långa cykler eller långsamma fel eller väldigt hög tillgänglighet. Det är den diskussionen hör jag ju från processindustrin då. Petrokemin till exempel, att okej, hur ska vi tjäna pengar på detta när det redan går hela tiden? Jo, vi ska tjäna pengar på att vi gör underhållsstopp var 36:e månad istället för var 24:e månad. Och hur kommer vi dit? Liksom? Så lite beroende på vad det är man är intresserad av. Applikationsspecifikt, det kan man ju lära sig av vem som helst. Hur den effektiva IT-strukturen ser ut, det kan man också lära sig av vem som helst. Tack. Är det någon annan som har någon fråga? Annars går vi vidare.